Jag har tagit bort intron, så förlåt. Hej då. Hej, och idag så tänkte jag visa. Ska ni se här, den här skrivet. Och följ bara henne. Hon är jättefin, jättesnäll. Och denna tjejen verkar vara galna. Ja, i alla fall, den har jag varit på natt, jag vet inte vart det är. Så, believe in you. Nästa. Den är känd också. Okej. Jag tror det måste. Okej, vart? Ja, det var. Det låter i bakgrunden. Då ska vi göra. Vi får se mitt. Present. Så. Det mesta. Är säkert. Saker. Som till exempel. Ni vill inte. Men du måste ju saka, Aura. Det fanns inte en kläder. Okej. Men tack i alla fall. Det var allt, eller? Nope, det är bara knappt. Ja, det är saker kanske. Pero, sista! Vad ska det vara? Vad ska det vara? Animering! Tack! Så ser jag lite crazy ut. Vi kan se. Japp, okej. Det var... Det var... Allt. Och nya presenter. Så, ja, inte. Så. Tack för en sak där vi tar. Hej då. Att det händer såklart. Men det är coolt. Va? Så skyddig. Att det händer. Ja.